I namna övergav himmel och jord för att stiga ner i underjorden. Hon övergav sitt ämbete som helig prästinna för att stiga ner i underjorden. Du övergav ditt tempel för att stiga ner i underjorden. Hon övergav sina söner för att stiga ner i underjorden. Du övergav din man för att stiga ner i underjorden. Du övergav din tjänarinna för att stiga ner i underjorden. Du övergav ditt folk för att stiga ner i underjorden. Du övergav allt och höll kärt för att stiga ner i underjorden. Du övergav ditt ämbete som helig prästinna för att stiga ner i underjorden. För att stiga ner i underjorden. För att stiga ner i underjorden. För att stiga ner. Ninjubu. Mitt trogna stöd. Min sukal som ger mig goda råd. Min krigare som kämpar vid min sida. Om jag inte återvänder, stäm upp klagovisor för mig. Slå på trumman för mig på torgen. Gå runt gudarnas hus. Riv dina ögon, riv din mun, riv dina lår. Klä dig enkelt, likt en tiggare. Min syster är Ereshkigal, underjordens drottning. Stanna här inanna, jag ska tala med min drottning. Lyssna noga till dina ord! Låt inanna inträda. Öppna underjordens sköldportar. Ta ifrån henne den kungliga skruden och spira av lapis. Låt himlens heliga prästinna träda in djupt böjd och naken. Naken och djupt böjd inträdde Inanna tronemot. Ereshkigal reste sig. Inanna började gå mot tronen. Ereshkigal avkunnade domen över henne. Vredens ord riktade hon mot henne. Skuldens skri slungade hon mot henne. Då fäste Ereshkigal dödens öga på Inanna. Hon dräpte henne. Inanna förvandlades till ett lik. En bit ruttnande kött som hängdes på en krok på väggen. När 3 dagar och 3 nätter gått och Inanna fortfarande inte återvänt stämde Ninjubu upp klagovisor för henne. Jag ställde klagovisor för henne. Hon slog på trumman för henne på torget. Jag slog på trumman för henne på torget. Hon gick runt gudarnas hus. Jag gick runt gudarnas hus. Hon rev sina ögon. Rev mina ögon. Min mun. Mina lår. Hon klädde sig enkelt. Liten tiggare. Av smutsen under mina fingernaglar skapade jag Kurgara och Galatur. Varelser vars uppdrag blev att rädda Inanna från underjorden. Vi tar oss in genom pockarnas flinkor. Ja, ni är så gamla och klagar och jämrar sig. Inget linne täcker hennes kropp! Hennes bröst är nakna. Hennes hår slingrar sig ut henne som borgerlök! Ah, i min sida! Ah, i min sida! Ah, min utsida! Ah, min utsida! Ah, min lever! Ah, din lever!
vilka är ni som klagar och suckar med mig? Om ni är dödliga ska jag ge er floden när den står som högst. Jag ska ge er åkarna vid skörden. Jag ska ligga som en på drunken från bär! Liket tillhör en annan. Om min annan önskar återvända från underjorden måste hon finna en ersättare. Kurgara strödde livets spöda på liket. Galator stänkte livets vatten på liket. Men titta, det här är en annan. Det här är din tjänarinna, Ninshubur. Henne tar vi som ersättare. Inte Ninshubur, min trogna stad. Men där är din son Lulal. Så klipper dina naglar honom tag. Nej, inte Lulal. Men då tar vi Shara, din son som försvarar dig. Nej, det är Shara som är så stark. Men titta, det här är Nanna. Det här är din man. Dumuzi. Men du är äppelträdet. Den odugligen. Han har inte ens märkt att jag är borta. Honom. Honom kan vi ta. Vredens ord riktade dem mot mig. Skuldens skri slungade dem mot mig. De fäste dödens öga på mig. Inanna återvände till himmel och jord. Hon återvände till sitt ämbete som helig prästinna. Inanna återvände till sina tempel. Till sina söner. Till sitt folk. Inanna återuppstod. Jag är redo. Himlens och jordens drottning lade sitt öra mot det stora nedan för att stiga ner i underjorden. Hon övergav sitt ämbete och alla sina tempel för att stiga ner i underjorden. Förberedde sig, samlade sina sju med, tog dem i sin hand och så satte hon steppens krona på sitt huvud. Hon la sina lockar fint i pannan, smyckade sitt bröst med pärlor och lapis. Hon svepte in sig i den kungliga skruden och smorde sina ögon med salvan som fick honom att komma. Och på
bröstet skrev hon: Kom, man. Kom. Så vill jag att du ställer upp klagovisor på gator och torg. Och slår på trumman högt så att gudarna hör dig. Nishibur, om jag inte återvänder så vill jag att du går runt gudarnas hus och ber om hjälp. Riv ditt hår, riv dina ögon och riv dina lår. Men gå nu. Under jorden måste jag stiga ner i ensam. Varifrån ingen återvändo finns. Jag har kommit för att besöka min syster Ereshkigal, underjordens drottning. Släpp in henne, men hon ska vara naken och hennes huvud ska vara djupt böjt. Ereshkigal fäster dödens öga på din Anna. Vredens ord riktade hon mot din Anna. Skulden skrys klunga mot henne. Hon dräkte henne. Inanna förvandlades till ett lik. Från en kropp på väggen hänger nu hennes kropp som en bit ruttnande kött. När Inanna inte återvände gör Nishibur som hon blir tillsagd. Hon går runt gudarnas hus och sjunger sin klagosång högt så att gudarna hör henne. Ha
Vad vill vi ha? En ersättare i Reshtigal. Inanna, du kommer inte härifrån utan en ersättare. Ingen kommer ifrån underjorden omärkt. Vi ska ha någon här nere i underjorden som ersätter dig för alltid! Välkomna, välkomna ska ni vara. Till underjordens vägar är fullkomliga. Programmet är det vi ser en ersättare för. Inanna här i underjorden! Vi har 4 kandidater. Nummer 1! Ninjibur, din trogna vän och tjänarinna. Henne kan ni väl ta mig! Nummer 2. Lula. Din lilla gullegris till son. Han som målar dina naglar och kammar ditt hår. Honom kan vi väl ta? Nej! Nummer 3. Kära, den store krigaren. Som försvarar dig till varje krig. Bort med honom, Karin! Aldrig! Nummer 4. Dumusi. Din man. Kolla, där sitter han under äppelträdet i den kungliga skruden. Tron sitter han där, ser du? Och han kollar inte ens på dig. Dödens öga fäster hon på honom. Vredens ord riktar hon mot honom. Skulden skris lönar mot honom. Honom kan ni ta. Från det stora ovan la jag mitt öra mot det stora nedan. Jag övergav mitt tempel för att stiga ner i underjorden. Jag övergav min man för att stiga ner i underjorden. Ingen kommer låta mig dö! Ingen kommer låta henne dö! Inanna övergav himmel och jord för att stiga ner i underjorden. Inanna övergav sitt tempel för att stiga ner i underjorden. Vem ska ta då? Va? Vad menar du? Jag måste finna en ersättare. Vem då? Jag vet inte. Underjordens 7 portar vaktades av Neti. Han öppnade den yttre porten och sa till henne: Kom Inanna, stig in! När Inanna steg in genom den första porten
förlorade hon sitt språk. Vad betyder detta? Tyst din Anna, underjordens vägar är fullkomliga. Det får inte ifrågasättas. När din Anna steg in genom den andra porten förlorade hon sin sexualitet. Vad betyder detta? Tyst din Anna, underjordens vägar är fullkomliga och får inte ifrågasättas. När hon steg in genom den tredje porten förlorade hon sin makt. Vad betyder detta? Tyst din Anna! När hon steg in genom den fjärde porten förlorade hon sitt mod. Vad betyder detta? Tyst, tyst, tyst! När hon steg in genom den femte porten förlorade hon sin skyddsrad. Vad betyder detta? Tyst, när hon gjorde... När hon steg in genom den sjätte porten förlorade hon sitt medvetande. Vad betyder detta? När hon steg in genom den sjunde porten. Då fäste underjordens drottning dödens öga på en annan. Vredens ord riktade hon mot henne. Skuldens skri slungade hon mot henne. Hon dräpte henne. Din Anna förvandlades till ett lik. En bit ruttnande kött som skulle hängas på väggen. Om du verkligen är din Anna, himlens drottning på väg mot öster. Varför har då ditt hjärta fört dig hit? Varifrån ingen återvändo finns? Av smuts från en fingernagel skapade ner till två varelser, Kurgarra och Galatur, för att försöka få en annan att återuppstå för underjorden. Vad önskar ni? Vi har liket som hänger på väggen! Liket som hänger på kroken! Liket tillhör en annan. Oavsett vad så är det det vi önskar! Oavsett vad så är det vi önskar! På väg upp mot ljuset grep sin annan. Underjordens demoner, Galla, höll sig till mig. De små gallar var lika höga som stråna i ett lågt vastaket. Och de stora var lika höga som stråna i ett högt vastaket. Du måste finna en ersättare. Förlåt, vänta från underjorden. Vad betyder detta? Fortsätt, din andra, fortsätt. Titta där, där är din kära rinna, Nishibu. Henne tar vi! Nej, henne får du inte ta. Hon är mitt stöd i livet. Hon ger mig goda råd. Fortsätt, din Anna. Fortsätt. Titta där! Där är din son, Lulal, klädd i säckväg. Honom tar! Nej! Honom får du inte ta. Han kammar mitt hår och sjunger för mig. Titta! Där är min man, du mot sig, under äppelträdet. Han sitter där på min ton. Han har inte ens brytt sig om att jag har varit borta. Honom kan ni ta. Dödens öga fäste jag på honom. Vredens ord riktade jag mot honom. Skuldens skri slungade jag mot honom. Schakalen vilar på sin bädd. Räven dväljs i fårfållan. Du frågar mig om hans heder pipar. Vinden får spela den åt honom. Du frågar mig om hans ljuva sånger. Vinden får sjunga dem åt honom. Var är min man? Borta är din man, din ljuve make. Borta är din kärlek, din ljuva kärlek.
bra. Tack. Om ni vill hänga kvar lite så går det att vi kan sätta på lite tid och sånt. Men vi ger dem ett par minuter så får de komma ut till oss.